Nästa program. Matlock. Folk söker upp min butik för att hyra smoking. Jag får dem att känna sig fina till speciella högtider. Smokingen, den justerar jag så den sitter perfekt. Framförallt ser jag till att varje skjorta är riktigt ren. De ska kännas som om det är du som har den på för första gången. Det är inte alltid så lätt när man ser fläckarna på skjortorna jag får tillbaks. Nu har jag prövat ett flytande tvättmedel. Flytande Ariel Futur med den speciella fläcklösande formen som inte bara verkar direkt på fläcken utan också under hela tvätten. Så fläckar från pastasås, steksky och fett som pulvertvättmedel inte helt tar bort tvättar flytande Ariel Futur renare och gör extra förbehandlingsmedel onödiga. Nu kan jag göra något åt tunna fläckarna utan att använda extra förbehandlingsmedel. Ska det vara rent? Ska det vara flytande Ariel Futur? Folk hyra mig, för kläderna ser inte ut att vara hyrda. Ja, jag trodde absolut att Doris skulle kännas som vilken binda som helst. Men det gjorde den ju inte. Det var en helt ny känsla för mig. Skillnaden mellan Always och andra bindor är det unika ytskiktet Dry Weave. Det leder vätskan in i bindan så att ytan känns renare och torrare. Man känner sig fri och ledig och verkligen säker. Det är det man gör. Man känner sig trygg. Always. Upplev skillnaden med en renare och torrare känsla. Okej killar, in med tallriken i maskinen så äter vi mormors tårta sen. Ska de ställa in disken? Det är ju helt intorkat. Tänker du inte fördiska? Och nej, de proppar den full också. Du är inte ens mitt pulver klarade där. Nej, men nya Gäst kan. Nya Gäst tar hand om disken med effektivare ingredienser. Vissa icke-kompakta pulver kan ibland lämna kvar rester av stärkelserik mat. Med nya Gäst blir gaffeln renare. Titta vad rent, till och med gaffeln. Ja, se dessutom hur du rengör glas. Vad blir jag skyldig för tårtorna? Inget, jag byter dem mot din flaska Gäst. Nya Gäst maskindisk, diskkraft, du gärna byter till dig. Miljömärkt med Nordiska Svanen. Till Felix känsliga hud vill jag alltid ha väldigt mjuka material. Jag var osäker på om den blöja han använde på dagen och natten kändes mjuk nog. Men nu har Eva upptäckt en ny Pampers Premiums. Nu är Felix inbäddad i mjukhet tack vare den nya elastiska och supermjuka resåren runt hela midjan och på sidorna. Och de nya cowboybanden hjälper till att hålla den mjuka resåren bekväm på plats. Jag vet från mitt arbete på BB hur viktig mjukheten är för ett barns känsliga hud. Dessutom har Pampers Premiums den nya pluskärnan. Även med 20% mer vätska så håller Pampers ändå ditt barns hud torrare än någon annan blöja. Felix hud har aldrig varit torrare och han känner sig som om man är inbäddad i mjukhet. Pampers Premiums, den mjukaste pampersblöjan för torrare och gladare barn.